Jag sitter här på berget i vad som kallas Saden. Det är 300 meter kvar till toppen. Klockan är strax efter 9:30 på förmiddagen här och vi beslutat att nej, det går inte här. Vi är tvungna att vända runt. Det är dåligt väder på gång. Vi är försenade helt enkelt. Det har gått för långsamt hit. Jag går inte så fort som jag hade hoppats. Och det är med en tår i ögat man vänder runt och får ta sig tillbaka. Men det var ett beslut som vi var tvungna att ta. Så var det bara, det är inte värt att riskera att gå upp på toppen och komma dit upp helt slut på energi. Och sen försöka ta sig ner i kanske ett oväder då. Det är inte värt det, så nu vänder vi runt. Men på något sätt så... Men det har varit framgångsrik expedition ändå. Samlat in mycket pengar till Barnhälsofonden. Gjort en bra grej av det. Men... Ja, det känns bara jävligt sorgligt och inte lyckats komma upp på toppen och få visa den här tröjan upp på toppen. Det är jävligt coolt, men ja, det går inte alls som man vill här i livet. Och det är bara att ta lärdom. Vad kan vi lära oss från det? Vi har ändå gjort något jävligt bra, vi har ändå samlat in mycket pengar. Haft en jävligt häftig, cool resa i mitt livs äventyr. Så häftigt, men ja. Det går inte alls som man vill. Man gråta, bryta ihop lite och komma tillbaka starkare nästa gång helt enkelt. Eller vad säger ni gänget? Bättre att komma ner än att visa tröjan på toppen. Bättre att komma ner med tröjan än att visa upp den. Då kan man göra så mycket mer. Ja, precis. Yeah. Visst är det så. Vad säger ni gänget? Ivan? Kai? Hej. Gafko, Johan.